Då ska vi börja prata om kulturmiljöregistret, eller KMR som det förkortas. Lite kort om vad det innehåller, hur det är uppbyggt, kvaliteten på informationen och vilket ansvar man själv har om man för in information i registret. Själva syftet med kulturmiljöregistret är att ta emot, att lagra och att tillgängliggöra geografisk kulturmiljöinformation. Tittar man lite mer specifikt på lämningsregistret och den information om fornlämningar som registret innehåller, så vilar Riksantikvarieämbetets ansvar på ett antal lagstiftningar. I lagen och i förordningen om geografisk miljöinformation så framgår det att det ska finnas ett sammanhängande system för tillgång och utbyte av geografisk miljöinformation och att Riksantikvarieämbetet är utpekat som särskilt ansvarig för informationen om fornlämningar. I förordningen som hör till kulturmiljölagen framgår det att Riksantikvarieämbetet ska underrätta Lantmäterimyndigheten om sådana fornlämningar som antas ännu inte vara införda i fastighetsregistrets allmänna del. Det innebär då i praktiken att information från kulturmiljöregistret om fornlämningar förs in i fastighetsregistret och de tillgängliggörs då i Lantmäteriets olika produkter, till exempel utmarkerade på fastighetskartan. Vad som då är en fornlämning, det beskrivs ju av kulturmiljölagens andra kapitel. Genom ett antal rekvisit och genom ett antal uppräknade kategorier. Dessa har ju senare också förtydligats genom allmänna råd kring fornlämningsbegreppet. Och det gäller alltså fornlämningen. Men det finns ju även annan information i kulturmiljöregistret, som till exempel de övriga kulturhistoriska lämningarna. Ett antal andra lagstiftningar, till exempel skogsvårdslagen, miljöbalken, plan- och bygglagen, innehåller olika skrivningar där det framgår att man ska undvika eller begränsa eller förhindra skador på kulturmiljöer och kulturlämningar. Så det finns alltså ett behov av att föra ett nationellt register även över kulturhistoriska lämningar som inte är fornlämningar. Det finns inte någon direkt koppling mellan kulturmiljölagen och kulturmiljöregistret, men de antikvariska bedömningarna som man för in i registret, de ska vila på och utgå ifrån lagstiftningen. Sen finns det ingen direkt rättslig verkan som är särskild för det som är registrerat i registret. En fornlämning är en fornlämning, oavsett om den är registrerad, så länge som den uppfyller rekvisiten i kulturmiljölagen. Hur ska man då se på lämningsinformationen i kulturmiljöregistret? Jo, det är en informationsmängd om forn- och kulturlämningar som kan användas som ett planeringsunderlag och ett starkt signalsystem. Informationen i registret används av andra myndigheter och inte minst i olika samhällsbyggnadsprocesser som berör kulturmiljövärden. Informationen används till exempel vid kommunal planering i samband med skogsbruk eller annan förändrad markanvändning. Och många gånger är det ju personer som inte är arkeologer som använder informationen. Registret och tjänsterna som hör till fornsök, fornreg med flera är i första hand byggda för att användas inom samhällsplaneringen. Men den används såklart även inom forskning av till exempel hembygdsföreningar eller en intresserad allmänhet som är nyfikna på kulturlandskapet. Ett annat sätt att beskriva kulturmiljöregistret är att prata om vilka delar det består av. Vi har ett lämningsregister som innehåller forn- och kulturlämningar. Vi har ett undersökningsregister som innehåller arkeologiska undersökningar. Och vi har kopplat till en e-arkivlösning för rapporter och annat dokumentationsmaterial.
Utöver det så innehåller ju kulturmiljöregistret också begreppsapparater, värdelistor som till exempel lämningstypslistan. Lämningstypslistan styr ju hur och vad man kan registrera. Där listas ju olika begrepp och lämningstyper. Men där finns också definitioner av de olika lämningstyperna. Och det finns även en exempelsamling kring hur man beskriver olika typer av lämningar. Fornregg och därtill kopplat fältregg är ett sätt att föra in information i registret. ASK för också in information i registret. Det är länsstyrelsernas digitala handläggningsstöd. Och via ASK in till KML kommer uppgifter från om arkeologiska uppdrag in i undersökningsregistret direkt. För publicering och tillgängliggörande av informationen så finns den publika söktjänsten Fornsök och Forndoc som är gränssnittet mot e-arkivet där man kan hitta arkeologiska rapporter. Via en öppna dataportal så får man tillgång till nedladdning av färdiga datauttag av lämningar av arkeologiska undersökningar. Och där finns också VMS-tjänster för visning av dessa som man kan koppla direkt till sitt GIS-program. Ansvaret för att upprätthålla kvaliteten i kulturmiljöregistret delas av alla som arbetar i den här processen. Det är ganska enkelt att uppdatera och kvalitetshöja information. Men det går ju också lika lätt att förvanska slarva med informationen. Och slarv och hafs kan man i princip inte bygga bort när man gör ett nytt system. När du lägger in information i registret så kan det få konsekvenser för andra som på något sätt brukar eller förändrar landskapet. En lantbrukare, en skogsägare, en planläggare på kommunen eller en konsult som planerar infrastruktur. Som vi nämnde tidigare så har många av de som använder informationen en begränsad förståelse för dess innehåll och kan inte alltid tolka och värdera informationen djupare. Många använder också fornminnesinformation i sina egna GIS-system, vilket kan begränsa förståelsen. Det finns inget filter när informationen passerar in eller ut från KML. All information är i princip öppen för alla. Registrerar du till exempel en fornlämning som markeras ut på fastighetskartan och i fastighetsregister så snart Lantmäteriet har fått ta del av den informationen. I normalfallet är detta givetvis tänkt att fungera sömlöst och på bästa sätt, men det bygger också på att informationen i registret är så bra som möjligt. Hafsiga och slarviga registreringar kommer att bli grus i maskineriet helt enkelt. Så när du lägger till information, fundera kring om informationen är till nytta för användarna av registret, alla användare. Och att den finns en beständighet över tid över det du lägger in. Inte bara för ett enskilt projekt just nu. All information som man dokumenterar vid en arkeologisk insats behöver inte med nödvändighet för att också föras in i kulturmiljöregistret. Om man ser på det här exemplet så är det en kulturlandskapsanalys som har gjorts och man har genererat mycket historik kring landskapet. Men ska man föra in allting i fornregg? I det här fallet och exemplet så har en blästplats, en kolbotten och en stensättning kommit in som lämningar. Men som vi ser på ytan så har ju också undersökningen kommit med i registret nu. Och via undersökningen och undersökningsregistret kommer man enkelt åt rapporten från den här kulturlandskapsanalysen och själv kan gå in och läsa all annan information om just den här platsen.
Så tänk på att en del av registrets förtroende också är dess beständighet. Bara för att man tekniskt kan gå in och ändra information enkelt så måste man ändå göra det med eftertanke. Ta tid på dig för att göra rätt och få med alla justeringar. Tänk på att varje uppdatering eller händelse kommer synas i versionshanteringen för just den nämligen. Och finns det oklarheter så prata med varandra och diskutera med länsstyrelsen och reda ut frågorna.